Alltså, dö! What? Jag träffade honom åt mycket. Han är knockad. Jag är knockad. Jag är knockad också. Det är du skojsen bara. Han är träffad alltså. Jag har träffat han två skott tror jag. Ja. Jag är på han nu, han. Ja, ja, jag måste bara köra upp. Försök blocka så han inte kan springa in från blå. Ja, det kan jag göra. Ja, han kommer dö av blå nu. Han dör av blå nu om han inte... Ja. Skogen... Slut! Åh, vad fint! Sorry.